Oh. Oh, oh. Jag kan säga det att det handlar också eller är nå. Jag hörde att ni kan ta oss en jag skönte att nu är det bättre på tid och finna på ett annat här. Det är gutarna här, är så snälla gutar. Nej. Det är gutar som han tvil som är gutar helt va. Da skal han ta der, sa du, og da gjorde den det. Så där ja. Ja. Så där ja. Ja, han kunde ha det då. Det går bra. Kämpe. Fin där va? Ja, kämpefin. Tungan då, 4,5. Nej, vad fan. Det är bra att falla upp, inte bra när jag har hamnat på alldeles ännu. Du vill ha mig först? Ja, en tyngdning ska jag lära. Kan ikke jeg få slå ned det, for jeg tråkker jeg laks i året. Ja, det er ikke noe støt, nei. Det er bra, bra. Ja. Altså, vi skal ta bildet, altså. Hæ? Vi skal ta bildet. Wow! Mørre. Mørre. Veldig bra, smaken. Nei, men det er viktigast. Det var at du gjorde det etter sjøen. Du gjorde det bedre enn du kom ned her. Trekk er fortet, men vannet med her i kirkenen for fint. Så det... Ok, Oskar. Så der ja, gutta! Kjempebra! Jeg ble veldig glad.